Ja, tack för det och god kväll och välkommen nian i Höjviks hötterna som stickvande fått av Spetton Vihalsfölkje. Det under FM-finalen med manssambolten och här ständigt om mästarheten. Vinnaren i kväll förra mästare. Det enaste som kan utlösa en trea FM-finaldist i morgon det en jaunliker i kväll. Förra finaldisten med Hesberlin var spalter Mikko Kvalti i Havn och han ändrar ju jauner 25. Och här har spelarna varit hit uppe ur akra farnera. Vad någon är vant att det innatter kvarja löte. Låt mig bara börja vi nämna kvarja spelaren är det här är ju Storen akkurat här som spalt Mikko Kvalti. Har en av fjärde som nu är hemmavötle över Hesa Manning, Are Dam, Johan Hofgård, Jens Skibagotte, Marsker, Rune Westhöjgård, Boje Davidsen. Han var inte vid senast. Leivor Mortensen, Hallur Biskopstø, Wilhelm Poulsen, Hans Kari Hansen, Sigmundur Dahl, Sigmundur Nolse, Paul Simon Gerre, Anton Siversen, Niklas Hannesarsson, Bergur Akarsson och Peter Krok. Och så är det Narsten, Mitchell Hansen, Elias Ropeksen, Nicolas Satchwell, till Malmänner, Karl Herup Olsen, Karl Marsten Olsen, Paul Niklasen, Peter Mitchellson, Högne Zachariasen, Johnny Höjkort, Christian Dolavik, Tröntur Kragesten, Hjalte och Jakobstove, Jan Svein Dolavik, Torskjell Hense, Rasmus Söby och Rune Olsen. Ja, och Birger Hansen, god kväll, du välkommen. Tack. Ja, är du spänt? Ja, jag är spänt. Ja, här kokar ju hatten här. Och det gör alltid att det är så här outjandister här uppe i Höjvik och detta lige kan jag alla mäster att det är hemmavötle. Och ja, jag tänker att alltså jag kom ner här för mer än en timme så jag och ta var rättliga fullt långt och det var sankor och god stämning långt för mer än en timme så ja. Till ta förra finaldestren han var öliga goer, han var jauner och spännande och kunde vi räkna vi en sån dist efter det kväll. Ja, det kan man gott, men jag tycker att jag satt sitter bara nervar på i kvällen då inte det gick väl det. Men så jag gick det som gick väl så sa man att i förra laget var det var väl spalt sälja förra laget och sen alla ta formen och sen driver Skjoldrott och det blev så inte herrar i spel och mer så enstaka Aurik. Så det var kanske inte så pent att sucha men det blev spännande, egentligen spännande. Och vi såg särskilt att det vi så enstaka kan ha sia att skifta i Örnhållet ta för ha en halvfärsen av Lashley på 3 mål och så rycker Peter Krok ut från skia och det var nästan bangat så är nästan hela den natten så när en enkel spelare säger Final för sig har kanske större mån än nästan enstaka när det är ja, alltså det här var trutcha goar skyttar som kommer något tänk att han så i backchatna medan nästan har en ordentlig skytta och så två är som kunde något annat tänk alltså det är mer jättebrott och skulle sätta stopp i spel först är här kommer till. Ja. Och i Heselöte renner så spelarna ut av vattlen. Och en åtgärds och i Svarston och Narsten och i Blavon. Vid Voice-Eisten och hemmasöjne, langt till Strömmen här. Så det skulle Livel Fyre Berga säga och Lorsta Eisten som en nu lister. Ja, här är stickvande folk. Det är nästan inte görligt att få flera folk in att sitta här. Och då är det så läsa hötten är inte av de största landan och i huset till att på en av fjärde som är rätt att de har virkne fel över någon. Fel över som har mest li och mest uppkante spelare. Så är en av fjärde vi har växt ut lävnen. Det hötten Höjviken är blivit så stor nu att det har nästan törva en större hött. Helt alltså det är det också stort till att spela och en sån här hött det är så Askolsanda så tatt och bara vart någon men här är alltså jag kunde flera hundra folk komma in och träta så alla som gärna vill komma in men det är inte plats för dem alltså nej här måste jag alltså helt kört faktiskt det man kan vänta att han har ligger toppen men det går bra. Ja. Men vi tar ju Aston Brook för nu kör Chower hött så tack mot det tvärflor i Aston. Ja, det kunde så väl. Ja.
Borgarstjärnen kommer hit just ikväll så det kan vara att Pena kan ta vara via snart. Trubbelagen vi så är matan om vi har byggt hallar på i förrjön. Det är att man kan inte uppbyggt där och att det först få allt komma. Att du måste simpelt ta Petter la pastar av höllen 9 och bygga många matcher det säger la kan ställa höllen 9. Så det är tre trubbelag. Det är här stora höllen man ser utomlands måste ju höllen till ofta bara sån kassar där sätter upp till effektivt men einfaldare kanske. Absolut, ja. Så det borde kunna lösa det här. Ja. Ja, Line Vera presenterar i här och vattnet nu. Och jag vill få en av finalen tre kvinnor i morgon. Här är ju vi att VOF och hemmavattlet vann. Vi 3 mål akkurat som där tappte och utovattlet i förra distan. Så här ska allt avgöras i morgon. I 3 finalen som Eisner i Västmanna tog VOF var bäst i grundspel. Men spårningen är runt här blir nej och 3 mot distan som han och någon. Som sagt, bara en jaunläker och ikväll utlöser en 3 finaler i morgon. Annars är det han som är ovanna i hästtesten som är färgmästare i 2018. Och det är annars en av som behöver sitt och förska matchsambandet nu i några år kan man säga. Här är det färgmästare och här har vi mästare några ferier sett på Arne. Västmanningar har vi i mitten Eisner och Kolfringar Eisner men det är nog rätt att säga att en av blivit det stora matsli och i första handboll. Och Arne vid det så är det kanske Eisner att säga med kvinnlig handboll. Det är alltså handboll är rättliga alltså tjoar utdragna på Highway kan man säga. Det måste säga så. Man vill säga fel i Arne har gjort att Megnar arbeta så vi att få skapt så står han AH i fältet uppe och det är väldigt flott att ta hem och så ser att det är ju i alla ställen så här som medaljer och stripes skulle vinna. Ja. Och som man tar för Vera Sola säger att det här spelarna representerar sån ekvivalent där helt att ska ta kvaltet. Det är resten domare och första sönnen. Och det är kvartalsföringar som dömer också, ja? Ja, det är det. Och Standish uppskruvar här, men det är han själv Gerst Hansen och Arnar Dam, ja. Känner därför Ebeström i Eisner. Ja. Ja, så är presentationen nu och nu för testen att skulle börja kvällen där. Ja, för det är det här outgörande spelaren i mål, men har alltid nekvasi och i handbollen, men tja, nästan vi kommer ju ta någon man nämner den här danskaren Rasmus Söpe som också är känd vi såg ju en chat och Berskott annars. Han är skytten Chadamon. Jag vet inte man Eisner har tog en laglåt och väljer spel någon. Ja, ekvile storande laglåt väljer part men Eisner alltså han är inte bara skytt i alla mål alltså. Han spelar upp Eisner. Ja, tror väl att spela upp och då är väl att switcha fina spelare Eisner. Så att de sakta kommer switcha nekvar förspelningar från innan strikerna ett ivra av motsatta back till Torskill Helse. Och så har en av er det först och främst ganska Peter Krog som är den storskytten så här. Ja, det han kommer ju skjuta någon alltså. Han var en lovande ung spelare i Danmark så där och nu är han förskriven landslagsspelare. Ja. Det är sitt löje. Ja. Han har alltså han firmål framom alla ära kan man säga. Det är att han skjuter lugga väl. Ja, det är fantastiskt vet du. Det är nästan en döm. Det är lamer men han skjuter också lugga väl högre. Jag kände du kan döma. Inte på handamaten alltså. Det så jag åker kanta så jag var. Man skjuter jämnt gott på bollen alltså. Ja. Till Roger Moore. Det går bara flitan från västra till högra backas till Roger Moore. Ja. Så är det alltså Marscher som kommer in. Han är inte vid i varje partner, men kommer in som speldelare. Och Rune West och Höjgård. Så här tror jag i alla fall är särliga markanter. Och här är nästan så är det så Rasmus Söpe och till Tröntor Kragsten och till Torskill Hense i backsätet. Ja, så är distribuerar över här och till Nasten som är färren och i Alop och här spelar vi här vanlig uppställning i halvdelen att säga som vi känner nu i alla på något sätt Tröntor Kragsten mitt för dem. Ut efter till Rasmus Söby och så där Torskill Hense.
till Schalt Backchetan så har det Karl Herup och Höckna och Vankra så väl in av strigna och här är det Jens Skibagöte som börjar en fin början som nästan och Höckna Zachariasen som annars är ekvivalent trycker vid brosskasten. Han är en lucka gång chans att ta en upp brosskast men han brände Jens Skibagöte Bjärgaj. Ja, hade en öle gå början att få att Jan Malman attacka en pura fria spelare. Ja. Höckna var inte så helt mycket kvalitet i de fria stöven. Men var ekvivalent säker i brosskast. Ja. Annars han går övergång John här han blev fri. Ja. Peter Krog om man brådde Jökna med nästa men ansar väl efter någon. Tar vi frikast till H1 och Alpers. Och Teso Tiche, bollen är marker mitt fyra. Och Peter Krog höger med igen. Så igen lever han upp och skjuter men han räcker inte mål i halvtid. Han missar bollen, han glöjer ut ur lägger någon. Så då nästa natter. Trønder Kragsten mitt fyra fått fyra och är det till Peter Mitchelsson. Så är det Skytten Chadaman som häver botten mitt fyra. Leter han fraser. Torskjell Hense häver botten. Så är det Rasmus Söby. Och är det till Kragsten. Söby. För motor. Lever upp 20 mitt fyra till Kragsten. Och så är det Torskjell Hense lever upp. Och här har där händerna fyra. Och botten vill avratt över till Hotnakast till nästan. Karl Herup Olsen vid Hotnakasten. Så är det Rasmus Söby. Och Trønder Kragsten, Torskjell Hense. Högre med in kör Rasmus Söby, lever upp. Skjuter ett dunderskott men botten bröster i sammankommelserna och inte mål. Och så är det och en av fjärs. Så det marskar han skjuter och Satchwell färdan och i nästa mål. Gå på igen choppa om målmannen. Och inte mål än. Man ser att spelare tar sig större chanser där börjar vi och tar Rickard Shortley. Så det ser det närmare upp nu. Ja. Nästa natt i Alpe, Rasmus Söby och Tavre Bruksla. Golfkors till H1 och Fjärs, Peter Krokoksen. Frikast till nästa. Rasmus Inamina till Trent Kragsten. Vänster med till Torskjell Hense. Trent Kragsten natt i mitt fyra. Högre med till Rasmus Söby. För inom åter, skjuter inte Inamina. Så är det Torskjell Hense. Och så kommer Trønder Kragsten och så ut av vanchen med Tajer och Ovalia. Men han fär bollen korsen i högnen. Och så är inkast allt igen. Framvis nästan i Allopen. Trønder Kragsten. Innan strikna till Karl Herup som kommer in från Hino Vanchen. Han vill Hilton, släpper inte skjuta. Nytt frikast till nästan. Trønder Kragsten. Torskjell Hense. Trønder. Och lever upp, skjuter inte först för och bryter och Jökna skjuter för inte mål. Det var Bruksla. Tror jag med det kast. Trutcher och halv minut i färden. Inte mål kom igen. Sen Kjellsa. Och Rasmus Söby kan nästan någon. Och så innan strikna Peter Mitchelsson. Och här sätter han första mål i dessutom. Nästan 8. Peter Mitchelsson från strikna. Så är det har en av fjärs. Peter Krog till Marsker. Ut efter vänster med in, Leivor Mortensen, Rune West Højkvart, Marsker, så är det Peter Krog. Vänster med in till Rune Højkvart, så kommer Leivor Mortensen in efter av Vanchenon. Och Ivas center, Peter Krog, tar ansvar center efter honom. Skjuter en man också längt fram av vatten att få honom att söka att. Här är frikast till H1 och Fjärs. Och Domaren säger att det ska täckas av Nutjon. Rune Højkvart Inamina till Marsker. Högre med in till Peter Krog. Så det är Rune. För inom åter. Vad gör det till Marsker? Och så är det Peter Krog. Så är han uppe och han sätter han i nätet. Han langar botten i nätet till 1-1. Och ja, inte näck ball. 5 minuter nästan färden och bara 1-1. Nej, där Warner börjar vi. Spelar öla länk och alla upp. Så man vet att det första av ju vet att ha några skott som inte räcker av och att man kanske får ner till att bara sitta säkrare komma till bättre chanser där man för att skjuta och då alla måste länka. Ja, nästan i alla på nu. Trønder Kragsten inom åter. Han har kommit Jökna. Han vill helt den. Och brottskastan till nästan. Ja. Och till så högt med Zachariasen som vär så trycker vi så inom brottskastan. Som ska röna sig åter.
Här kommer det. Nej, han bjärkar. Jens Skibagötte, han är offerer. Han bjärkar i ståndstøylen må säga. Och så är Högnen Pilkavre sitter ner. Han bränner där fria chansar och broskasten och Eisne. Det var inte gå början till honom. Nej, inte gott. Och hade är också typiskt för han hvis man kan lova så att säga en gamla målman alltså sitter en cirkushäst att nu tar vi finalen ner och allt sätter på spel. Ja, nu trackar man ordentliga karaktärer alltså. Och det är George från början här. Och en av fjärde i Alopen, Peter Krok, markmarker, lever uppskjut, inte vi är där Rune Højgaard ut av manchen och här är det han förlängt om han fyrir till Wilhelm Poulsen som här var starter och rent i att tvajtas in i Maltain och Shota. Ja, jag har alltid Niklas Bjärkar. Okej, go Bjärking. Ja. Och en av fjärde framvis i Alopen. Markmarker till Peter Krok. Vänstermejen till Rune Højgaard, Leivor Mortensen, markmarker. Och han roar för själva men han ger Alofs fel, han tråkar. Så bottnar vi utanter till nästan. Så för att här ju Alof åter. Trönter till Torskjell, Trönter åter mitt fyra. Rasmus innan strikna, släpper inte. Här kommer mittlen, Avgörskan får fätta botten. Och Peter till Marsk. Och räcker vi botten fram efter Vattnon. Det dribblar som där sig i handbollen. Det är något att säga. Och så var det högerhanden. Så kommer högerhanden från Peter Krok till 2-1 till Heinolfjärs. Ja, det är snabbt. Nej. Man blir så överläggaren att du ska stanna skottarmen. Men man skjuter bara in här. Ja. Det är snabbt. Marsten och i Alopen. Och 8-2-1 alltså Heimali har Heinolfjärs. Nästa men har en gilta möjlighet att täcka sig 2-1 lästna. Vi brottskast i Janne, men Jens Skibagötte, han är klar från första bruksle och häver Busch på ena vägen. Han kan föra vara en avgörande läkare i det. Så är Höjvikingarn också Tensreit. Han var nettopp på i Davisen som är via till det. Han är ju att trusta Rasmus Söby bara ut av vattnet. Och så är det Torskjell Hensi. Han fer fram i att värjene och stante skott för honom. Han sitter väl nere vid stötpan. 2-2. 8 minuter farner. Höjvikingar och alla på åter Peter Krok och tar hans efter honom och tar över frikast. Det är väldigt viktigt för nästa läs nu det tar sig galtan det att få fler spelare igång. Så man ser att Bergman där skottar till Peter från striken och till Torskjell av vänstra backen. Vi har Peter Krok som skottar Bergman och så har han också. Ja, Heinolfjärs ju alla på åter Peter Krok åter uppe. Sagt väl han för händerna fyra och botten stöcker ut av vattnet till inkast. Gott skott, gå Bjärking. 8,5 minuter färre för att hålla 2-2. Och jag ser här är FN-finalen mellan Heinolfjärs och nästan och i Mansson-botten. Marskar till Heinolfjärs och botten mitt fyra vänster med till Rune Højgaard. För botten åter, högre med till Peter Krok. Rune innan strykerna. Och här är det Sigmundur Nolsson som sätter botten i nätet. Gott inspel och stryken här och fralukt Aurik in i stryken i östen. Så Trönter Kraksten kör nästan någon Rasmus Söby. Torskjell Hense, renner blott Jöknon. Vir Hilton och för frikast. Frikast till nästan. Och Trönter hus av botten till Torskjell. Rasmus Söby. Trönter, sådan Peter. Karl Heropolsen. Han kommer fotlar febera och han sätter han i nätet. Kommer snöjande från vänstern och så är det glapp här och han sätter bara och skår här vid en gång skottet. Jan Lager tror jag. Ja, att det flott av Karl Herop att han var inte pressad över där. Sen inte fick skottet så är han allra helst lägga bollen väck alltså. Men att det som säger att det kommer fler nästa spelare som meldas in i den distan och det är gott för det. Ja, och vi då är sen så mal av stryken någon på mig inne långt nu ja. Det var gott för Jan. Alla på Jöknon och Jan var öla flott. Väl uppsatt och gott spalt in och strykna. Ja. Så vet inte vad Höjvikingar kan göra där här. Ivetraka, ja. Botten är utanför Fradamon. Nästan släpper ju alla batter. 20 minuter farner, 3-3. Och Trönter Kragsten i botten till Rasmus Söby. Trönter åter till Torskjell Hansen. Och Parbayer Synametlen högre med in till Rasmus. Innan åter till Trönt.
Peter kommer ut av strykene. Torskjell fær fra botten. Så sitter han fyra. Brygger han så til Peter Mitchelsson. Han leiser her og strykene, men fær ikke så godt plass av skjøt i kortene. Og Jens Skibæk ut av Bjergar. Så sentrer han sina menn i allop. Marsk til Peter. Peter Kroger fått lære ferie i botten. Og så videre til Marsk. Han skjøter! Og i nettet. Mitt 4. Og i nettet snøyte målmannen. Og 41-8. 4-3. Akkurat hatt Ednas øle vel til Mark mycket där och hvis det var Ednas lägger väl här nu så må nästan men finna på att välja en annan mat. Det har man släppt så tagit in och skjuta. Det är nästan mål för henne. Marsten och i allopem. Trönter Kragersten. Högre med till Rasmus Söby. Trönter efter. Så igen Torskjell Hensen. Högre med igen. Rasmus. Så lever han upp, skjuter inte. Torskjell Hensen om han kommer till någon. Och det har blivit dömt i motor honom att han lever av här. Lyckas som tråkas i oräckliga i Jöknon. Ofta är det att ha harpoint om att det är tråkigt att det hinner som... Nu var hade han också skönligt. Alltså det var väldigt gott värjspelare Mark. Man ser att det är inte tulja och ställa sig i vägen och Torskjell renner på ett år. Så det var flott värjarbete av Mark. Slasher 12 minutter farner her i fyrre halvlek. 4-3 til H1-4 mot den næste. Og H1-4 i allopet. Og bollen er til Marsk midtfire. Så det Peter Krog. Så det Wilhelm Poulsen. Til Rune Højgaard. Marsker etter. Setter fyrre. Og man kommer til og skjuter! Nei, han rakte ikke malet, men det var nærvi. Det var tikst framvi. Næsten etter i allopet. Rasmus Søby. Uda Vansjen til Karl Hero. Poulsen setter fyrre. Vi har en Torskjell Hense inn i måter. Spelar botten fra seg atter til Karl Hero, atter til Torskjell. Så Rasmus atter her til Torskjell her på gottplass. Han pura frøyer. Nei, Gustav Bjerga igjen atter. Altså, Jens Skibæk, han altså med i første løtene. Og næsta menn må altså etter bløda via brenne på en av maten hjemme, så det H1-4, så først og fremst Malmøren som vi ivelotan mentalt i sånne distene. Ja, det är fantastiska stora flotta bjärgar som jag ser här. Han blev näka bättre, han blev så fri. Så ja, det var så. Han tänker Pippi från så några spelare som Torskjell och Högna där han kom fri i resten så man ska passa väl på att spela för Nekvar Estland. Alltså är inte länge sedan i Maren Gavsta spela som Malmö så att det bara grimer framåt nu i Airline och såna. Ja, alltid han så han just kom back and 2-3 år är allt. Så är en spelare som nästan som tisdag finns ju rättligen snotter till Torskjell Hensen. Och det sa inte rejält vad hänt här men så är bara vana att han kan komma av fötter efter. Ja, men det känns också tydliga med spelare så absolut, han fast med i backshoten, ja. Det skulle så räna få han att sätta benet, stiga benet. Han är inte så Birker back nu. Ja, det är nog stor missar man också om så är att han inte får han innan där. Det är det helt säkert. Vad så det var det inte jag. Först att se man att ja. Han la bara här. Här kan du Tom och ser så kommer han själv Jonsson Dolavik stäng för det. Han spelar också väl till lötnan värre än jag. Han kan nästan några ting alltså oväntat tänka några kunskap så det har gått för det går det på han med. Så får han nästa men bollen av Höjvinkon. Och till Jonsson. Så där Rasmus Jonsson efter för en motor. Och han Ferry Jack och skorar. Han sätter sig respekt allt för jag. Bra lägga John. Ja, absolut. Alltså 4-4. Det är akkurat det som man nu ser han gör ofta att så är det Höjvinkon som svär efter vi har någon knapp på mål utav Sigmund Tornasen så fick han gå av frispelningen och strykna och lappa i botten Häcknesliga upp om Nicholas Satchwell. Ja. 13,5 minuter i färden. 5-4 till H1-4. Nästan i alla fall. Jonsson till Rasmus. Till Trent Kragersten. Och Rasmus mittfältet så där Jonsson och sina strykna Peter och han färs nära så nej det var högt Zachariasen. Han var ekvilla knapper där målrakt om sig själv han är. Han fick han i nätet. Det var väl kvar han. Ja. Bara rönta sig här och alla så öppningsna några affärerna och nu chatnas men nu fick det han inte bollen inte högt här och det ska skora ja. Ja, 5-5. Höjvinkar i alloplan. Marsker.
Och här vi bollen här mitt fyra spelaren höger med till Rasmus. Nej, till Peter Krok. Så där Rune Höjkort, marskar. Till Peter Krok, och man kommer Jack någon. Skjuter vi höger i hand till för han skiftar han bara för vänster till höger. Jag måste skåra men skjuter bort fram vi men bollen är dömd till 1 frikast. Peter Krok och bollen marskar. Och så får han inom åter, alltså Peter Krok var till marskar. Och han släpper fram vid det första. Fantastiskt mål. Fatta. Alltså var ordentligt, alltså vad ska man säga? Ja, det köpte man säga. Ja, han faktiskt sked att rumritchen alltså runt om sig själv han. Ja, det var ett ordentligt. Och man var så klar på att här. Ja, det var helt. Att det var en detalj som vill. Att det var ena standa. Det blev flott. Ja, det var helt eminent. Men det är bara för att lugga va? Ja. Och det går finns ju ett eka för estetiken ut där. 6-5 till Heina Fjärs. Spalter är 15 minuter. Kommer halva lag här för halva. Nästan i alla Jan Svein till Karderop. Jan Svein efter mitt fyra. Och så spelar han bollen att Romse och Höjviskänka för stäv innan. Och så ser jag där att den här Höjviskänken han brukte Annek Fet. I halvtid där var Niklas Hansarsson. Så bollen är dömd från Damon till nästa. Nu blir det så det råt åt här. Ja. Nästa men och i alla fall. Och till Dolavik till Karlherop. Jan Svein. Trent Kraxten knapper. Så att den spelar från sig innan striken så är längt utkast. Och han fär 25 rabatten i snär Höjviskänken missar han. Längt utkast från Malmannen så nästan fär han åter. Ja, nu blev det sen det råt. Ja, det har inte varit så några tekniska fel i det men nu har vi noterat bara alltså 2 till nästan och 2 till Hanna Fjärs innan för några få minuter. Så att det kommer på 5. Höjviskänken har 5 tekniska fel och nästan 4 i allt. Ja, så är det nästan som är i allopen. Trönter Kragersten är botten till Jan Svein Dolavik. Trönter efter Jan Svein. Och Reiner att mäla om sig själva här men färdig Kjörajliga. Färdig kör Derika. Så är det Karlherop på Manchton. Han släpper Jökton och hans. Ja, här är Bruksla framan undan. Skjuter fram vi men till Bruksla framan undan. Manchton häver botten framvis är en i allopen. Nytt frikast. Och Rune Olsen ständer på botten. Och nu ska ta över korsattacka. Så brukar domarna ner. Rasmus i botten. Iver om här till Jan Svein Dolavik. Vi är till Trent Kraxten. Mitt fyra. Så ett omdragsskott men Malmö Bjarkar. Jens Schäber gott. Han Bjarkar står en stund efter. Och vi skickar för efter i allop. Peter Krok i botten. Han fer alla vägen. Spelar så vidare ut av vanchen. Willem Paulsen för en kärle visar så hans Kari Hansen som kommer in nu. Och Peter Krok. Så skiftar där spelare från varje till allop. Rune Höjkort. Willem Paulsen, Peter Krok. Jag har ju försökt skifta 2 man så ut ur varje i allope och nästa man skifta en på det för att det att skjuta loppen kanske inte köra så väl. Ett underskott från Rune West Höjkort men Niklas Satchwell han bjargar in. Go Bjarking. Seichan och en halv minut i färden och i förra lägen 6-5 är till Heina Fjärs och nästan i allop. Det var inte så gärna att Niklas Heina Bjarking så ja, det kom väl vid såna. Ja. Nästa men i allop efter. Rasmus Söpir finns inte mål. Hur han finns näka? Han finns näka. Nej. Han är bara skott ena för allt. Ja. Så tar han så kanske sälja väl efter nu. Ja, det gör det. Det kommer lägga fram till. Där kom det. Akkurat som vi sitter och tar sånt där. 6-6. Rasmus Söpir första målet. Så då har Heina Fjärs och Rune West Höjkort skjuter men efter en go Bjarking från Malmö men till Bruksla framan undan. Ja, vi heter Lars skulle du tror jag. Ja. Det är väl inte jag alltså. Ja, det. Har vi skickar i allopen. Marker. Peter Krok åter till Mark. Rune. Minamin åter till Mark. Så det är Peter Krok. Rune West Höjkort. Lever upp. Han räcker i botten. Det ränner vid botten.
så halta där mark och nästa färluga som Tarna är sån här all upp nu tror och en av fjärs men det var frikast och tar han nytt all upp marskar mitt för ut av bunchen det går sändning Anton Siversen kommer jag någon och han fär han i nätet omvis armen av Niklas Saxwell 6-6 till ha en av fjärs går fri sändning ut av bunchen ja det var väl smart ja alltså maskera frispelning helt ut i jag. Ja, det var rätt lite som lagt upp till att det skulle vara en av backspelarna som skulle skjuta men så kommer den där halvvägen. Nästan i alla bjatter Rasmus Söby, Trönter Kragesten. Jan Svein Tolavik. Rasmus Trönter om man kommer jag någon. Atter Alus Feiler. Tråk. Har vi skinkar atter i alla Peter Krok vid botten till Rona Westhöjgård lever upp och skorar. Så är 2 mål av Moni, 8-6 till H1 och Fjärs. Ashton i Alope. Och så är det Jan Svein Tolavik vid botten. Och Trönter Kragsten, Rasmus Söby. Och Jan Svein Tolavik om han kommer jack någon. Ja, han får inte broskast. Nej. Som att det var gott värre spel och Peter Krok. Ja, han får rädda för första jävligt. Ja. Nästan fram i Alope. Rasmus till Rona Olsen och här blev det så broskast. Broskast till nästan och 2 minuter till Båda Davidsen alltid. Ja. Rasmus Söby ska röna sig vid broskastet. Jens och Kiba går klarar. Han sätter han tryckt i nätet. 8-6. Alltså 8-6 till H1 och Fjärs. Och en höjvisingereg ut alltså så tar spelar vi Sheraton Floy nu en löte 2 minuter. Knappar 2 minuter. Höjvisingar i Alope. Marskar mitt fyra. Högre med till Peter Krok. Och så är det Rune Höjgård. Peter Krok i bron till Runa. Peter Krok knappar ut av himmanchen. Det blev några tepers men tar få en chans på nytt all upp. Frikast. Marskar till Peter Krok. Kajeran Atromse marskar och så ut av manchen till Anton Siversen. Så där Peter Krok han lankar till och går Bjärking. Niklas Saxwell knappar nästa män Farner men ja oj. Ja. Här var en nästa spelare Lucas Alopen men det spelade väl av. Nästan i Alopen. Så reisas till Öland efter sig här så Hein och Fjärs till stanna uppe och fackna Sunnolie eller Edja Sunnomannen. Nästan som sagt i Alopen. Rasmus Söby lever upp. Så är det Jan Svein Tolavik och han skorar. Gott mål som nästan. Så är 8-8, 22 minuter Farner, 8 minuter efter till halvlek. Ja. Ja, han har ju spelat in väl in i distans nu. Absolut. Han ser ut att vara bench för att prova och jag vet inte om Torsten Hans klarar att minna att han ser ut att vara klar. Ja, men nu klarar det ner så väl. Ja, det var inte grundligt skifta ut nu. Nej. Så är det ofta när Anko skatter så tar han av. Ja. Då tar man av, ja men så kan man spela då. Ja. Och en av Fjärs, Rune Höjgård. Peter Krok, lanka till Niklas Saxwell, hever händerna 4. Bjarkar, Marsten och Mölegan, affära och i allop. Och lägger sig 8, om så är. Jag vet inte om det har varit 8. Det är något av en afrikanska män här. För att hända här. Det är att strikspelaren för in i målfältet, att sträcka in i målfältet. Det var inte så lågt till. Så det har vi dömt för utrap. Ja. Och en av Fjärs i allopen. Peter Krok, Rune Höjgård. Sigmund Ronaldsson. Leivor Norsnesa, Rune Höjgård. Skiftar center Höjvinkar, Hattel Biskopstöj kommer in nu. Han spelar mitt 4 marskar. Och det är något att säga att Jeva spelar en kvilt uppe i mitten. Det är ölen något att säga. Och jag såg det väl mycket där att
Nu blev det så härligt att men så spelar så Rasmus Söby. Han är i bruk för en paus här för Örnhållet men blev vi kvar och han har ju inte den orken som skulle till på 60 minuter alltså. Nej. Så det är viktigt att man då dosera spelarna. Har vi skickar fram i alla Peter Krog långa tid. Nej, efter Bjargar Niklas Satchwell. Tvärför är det här tydligt skotten från Peter Krog. Nästan i alla Peter. Bollen är till Rasmus Söby. Till Jon Svein Dolavik. Rasmus efter. Man kan se att förra det sista skottet till Peter Krog är bränt. Så han startar är väl men stoppar sin rop. Ja. Nästan i alla Peter. Rasmus Söby, Tranter Kragersten, Jon Svein Dolavik. Tranter för det strax höger med ut av manchen till Karl Herop. Tranter efter Karl Herop. Tranter Rasmus. Vänster med Jon Svein. Innan med in efter Rasmus höger med till Tranter Kragersten för halvtid och åter att Romsö till Karl Herop innan strikna. Peter nej till Ronny Olsson han sätter han ner. Han är krutstärskare där. Det är störst. Här är starka män som haltar någon och teamet landar Peter Krog och Peter Krog är klämman så fast i domaren att han ska låta om med 2 minuter för oräckligt varje spel men tar regnar ju i han klarar att skriva sig läsa korsten och skora med en goalmål. Han har en lågt tyngdpunkt. Han får lägga ner och tar bollen han är väldigt stark så han lägger sig in och har inte chanser att halta. Så nästan 8, 98. Och han har för att den spelare utvistan. Dessa för Peter Krog. Det kostar reisen i ofta och så har ni gjort distan hvis är i mindre lota stövnar flyger för 2 minuter. Ja, inte minst att och där tar man utkvara för och man är runt och tal. Ja. Och spelar man vid en nivå. Men så man bollen där framme jag så runt mål så det kan kosta ett latt mål mot så alltså. Frikast. Och en av fjärde Allope till Hattler Biskopstad till Hans Kara Hansen och så skottar där åter och en för Bjargar och så får där åter bollen och Bjargar den rätt igen. Heist ena standande målmanspel John nästan och så för Rasmus Söby framåt över bollen och Karl Herbo så lever upp och skjuter och han sitter. Matchen ökar till 28. Så tog Dystrarna bra vänter. Det är små i marginalerna. Fantastiskt. Det är målmannen som nästan som äger det där först och främst. Ja, absolut. Alltså, han har 5 Bjargar around nu. Så han lockar totalt av. Ja. Så blev timeout. Ja. Det ser ut för att bli en spännande dyster. Akkurat som mikrokvalitet. Ja, det är så mycket jämnt. Alltså att det är linje här var sån momenter kan man säga att det skorar och så stoppar det sin droppar och så stoppar helt upp och så tänker helt över och så det kan inte vända. Ja. Ja, Stecker timeout. Har en av fjärde en spelare utvistan i 1 minut och 3 till Peter Krog. Och nu är nästan 8 för det första för det och vi 2 mål. Touch 8. Ja, har vi försökt 48-6 så kvasi då. Ja, har vi försökt 48-6. Ja, tar vi sig framåt för 2 mål. Nu fick 4 mål redan nu. Så här ja. Har vi försökt inte. Och tar var 8-8-6. Ja, tar sig så här är stöjer kommer ut att han har 8 mål finns igen alltså. Ja, absolut. Senaste 4 mål i nästa finns. Och det finns ju där Niklas har ju haft 5 Bjargar här alltså det är ja. Det är det som är så avgörande till målmännen och så att målmännen blir gå i Sverige. Och Hemsigar har skift så in målmannen in och ut och kort åren mål. Ja, okej. Stitcherna kan väl sen. Nej. Det kan vara att Harry Ferry skjuta han roterar i en så Skibbergut i center i golven. Men han stod helt fantastiskt analytiskt i distan. Så spelar upp till har vi skickar alla bättre. Framvis Eimer Manklar här av att Chadamon. Marskar ränner på Jackson men han släpper inte. Rune Olsen helter honom väl och vilja. Nytt Alof på en av fjärde frikast. Marskar. Och han letar så bollen undan mina till Hattler Biskopstad för det hans kvar Hansen. Så Hattler han skjuter men han räcker inte målet men här var kanske nästa spelare Verju i mitten så är det att det blir hotna kast till H1 fjärs. Han skar över botten. Och så är botten tanter Fradamon tog av ett bral. Allope var och längt Chadamon. Nästan efter i Allope. Rasmus Söby över om till Karl Herop innan strikerna. Här skulle kanske Karl Herop rönt själver men han rönt i spelande strikerna till var och tepers. Men gång kött fyrs nu.
Høyviskinkar fotlar fer og i alloppe. Hattler Biskopstad. Så Høyviskinkar fullmanna efter. Peter Krog kommer av vatten efter. Kanske gå pausa till Petra få. Ja, det är nettopp det. Det är inte värre än så att han har bruk för en kvill. Det han blir neckbrukter annars. 30 minuter efter att spela till halvlek. 20 minuter kvarner, 30 minuter efter att halvleken. Stövande distan är nu tann att nästan är väl också 8 och här är 8-28. Och här var alltså skottet där i senaste 4 målen i distan. Så distan är tidigare vänt. Men Høyviskinkar Atlas Arnevan Hetta Linta. Så det är som nästa vänner för att Matsverja Peter Krog eller inte pastvist kanske. Ja. Jag lagt att spela sitt lag fram, men det är inte Matsverja. Inte Matsverja nej. Han framskotten Verja. Høyviskinkar i alloppe. Biskopstø så missar där bollen. Bollen ut till nästa. Rasmus Everand till Jonsvein. Till Rasmus. Så tackar där Mara rollet ner efter bollen. Och bollen ner så Trönter Kraxten till Rasmus Öppi utan manchen till Karl Hedroff. Dynamik efter Trönter. Så det är Jonsvein, Dolavuk. Mien efter till Trönter Kraxten, Rasmus Öppi. Och så är det om man missar bollen på han efter Karl Hedroff på Evran. Dynamik till Trönter Kraxten. Fyra in motor. Så är det Jonsvein. Och så är det efter Trönter. Efter omsätt till Karl Hedroff. Jag sänder och rätt nu så är det Rasmus Öppi om man bra till Jöknon. Det är frikast nästa. Och så timeout. Ja, vi tycker att det är alla börjar och så det var Tutnik och Rasmus Öppi här för nästa liga så han är inne och tåsar vi spelarna och sista där center och rönder att få sätta något upp och här där så står ju kommer ut att han nu så får han själv in och färsar för det det ligger som att få roa spela efter alltså att öle tull och så kan se runt att spela som går för sitt liv. Ja, här är en halva andra minuter halvtid efter. Ja, och fyra halvleken. Och här öliga går Romer här och här skiftas det om att lugga som sätta av. Vi ser här A-skåra fjälten här. Och här är det Suna Mörk som stjärnar Bilcherna här så nästan någon, ja. Och så play att det resas till ha en av fjärde med och göra så. Så här kokar. Så klart att jag kan spela upp där. Frikast nästan Rasmus Öppi lever upp och skjuter om man för det. Och Aridam utkast från ha en av fjärde målen. Peter Krog vid vattnet. Så är det Hattler Biskopstø. Så är det Marskar ut av manchen till Leivor. In efter Peter Krog för bollen. Så är det Antor av manchen till Peter Krog. Så är det Hattler. Tar på det syndrom här. Marsk. Till Peter som är mittfyr nu. Hattler. Så skiftar där efter. Hattler in Amina. Och Peter Krog högra back. Marskar av vänstra back. Lever upp så till Peter Krog sätter fyra skjuter och efter Satchwell en goa fotparaden men till frikast till ha en av fjärs. 1 minut efter. Touch åt nästa. Ha en av fjärs i alloppe. Så det nästa värre som mycket lätt locka och att så ränning någon har sig och testanta så på platsen och här lockas det så ja. Marskar är så gott stand till skott efter. Touch nutche. Så är det nästan som är turn. Det som kan bli sista all uppe i förra läget. Jonsvein till högna. Trönter. Och Rasmus. Trönter Kragesten. Jonsvein till Olavik. Rasmus Öppi. Men innan halv minuter efter. Så är det Jonsvein. Och gör det några fot skifter här. Det var innanför lowernar rammer. Så är det Karl Hedroff på skolan från Manchester. Och så är det nästan åter vid 2 mål. 5 sekunder efter Peter Krog över bollen. Och så är det Hattler och så är det Peter Krog och han får inte skåta. Här är halvlekar. 11 minuter till jag vet inte om jag skott ska täckas till ganska. Ett frikast till och en av fjärs och det ska Peter Krog täcka. Nästan kör så mankar vi Atlon Sunon Fältje.
Det hände sig att få mål på hämta matten, men det är groliga shotsat. Vi glömmer kärnan för Mikael Hansen skorar. Ja, men Gustav skorar igen! Men i hade mål man blev snutter debatten var avrätt över i Vergaren så nästan om. Och han valde skjuta vid högre jon. Ja. Jag nämnde att det här vid Mikael Hansen, det var ett fantastiska skott i här i mot Ryssland och i Olympiaden i allt det där. Det är så länge sedan Rasmus Söpy skorar i Eisen här. Okej, ja. Han tar kommer sin dotter vid nästan. Det finns en sån två mål Lashley och så Loppa i Peter Krok där han kan ju skjuta vid på handen och jag förstår Lucas istället. Det skulle helst inte. Jag såg den ganska helst inte. Nej, jag ska helst inte förra, ja. Jag vet inte om man kan ju stå rätt där eller kvätta väl. Ja. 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 Vi får pröva att sitta utan golven till Rebecca. Kör väl. Jag vet inte om hon kunde färdas inte långt ut av vattlen kanske. Det kommer att se där vi igen. Det standas nära. Ja, helt det, ja. Tack, ja, helt det, ja. Ja.
Ja, jo tack. Det var Sjona Mörsk, forskvinnan i nästa någon. Ja, alltså 11 touch stövan till nästa nu vi tror kommer till hålla. Birgit kvart to player alltså offer att notera i mist Berge Hacktull och målskyttar och kvarta så någon kvart Lucas som tar första du också om att du klickar ner då på pappret. Ja, alltså jag tycker att det är väl ja i flera tänkorna så för exempel man tänker där tekniska vittlarna först så är det till kvart lie. Så här jag kan lucka. Målskyttarna är rymla väl fördelat. Alltså här är då 5 målskyttar China Alfers och det är 6 till nästa någon. Så det är resten också lucka. Men så ser man om man så in alltså här är vår Niklas Satchvel en mål i förhåll till Final Fjärs Malmöarna. Men det börjar kanske över. Ja, det är över där börjar vi. Han kommer här där står ner 8-6 till Final Fjärs. Då lockar han mål ja och tar så bara finns 2 mål så igen så och han sätter 45% och det är äckliga bäst. Men hus Malmö standa det är 31% som är alla i tema förväntar att Malmö ska starta. Ja, kvart Sarsto 4 där är mest realistiskt här i sätten hålla check för kan komma ut vid en större tryck på alltså, att det ett nice väl chockon eller så. Jag tycker inte att näka linon bröt sälja näka att börja vid. Men det sitter nog nu och tar sig om kvart man ska göra då vi kommer så långt in i distan. Och så kommer ett timeout och så gör man det som man avtalar nu. Så att det som grund till man inte bröt näka nu till att det är Roger som så. Så man vitar om det här konceptet man har sett upp om man färd till att fungera så det bättre och här det kanske säljer till Einelfärs att få att höra allspel att flota lite det bättre. Det ser ut som att här trutcher backspelare att han tar flyta sig flyta där inte värjorna så nästan nämnvärt. Det ser att det är så lätt så värjorna bara ställa sig för. Men det ser inte över ta nästa men i alla att här får flust värjorna så höjsiken och lite inte mer och tar man rörslan bättre rörslan. Det kommer där till att center bättre möjligheter så tar alltså finns det brottskast så ja det samma. Och vänker nu kommer rattliga fröjer några färgerna och så det är första måste jag spela på vi så gör. Nu är en av de erkända S-sunde spelaren i alla spelen så har en av fjärde. Han är ju inte vi i finalen i år och det är 8 i missar så att vi tar som Hilmar Leon Jakobsen en av de ordentligt spännande förska hoppaspelare. Mest du till att tarnar och alla spelen så att han inte han inte töker. Det gör det helt säkert. Alltså hvis man tar långt från början av kapitlet så måste har ju säkert några ligla spelare ta för nya spela och det var liksom att Hilmar Leon var en av timerna som ordentligt tog över och vax vid uppgåvan. Och ja, han blev skattelångt i allt att i februari månad och så jag tar det ja, man har sett rättliga väl så att det är tänkt jag finns ju alla spelare att köra så husing. Men annars har det inte kort alltså så gott som det har gjort under färden år alltså Peter Krog kom ju chatta för nu i januari månad. Så tar hade av sig troblagar för i halva så han är så kommit in och har kunnat stabilisera rymden vi har tagit skjuts några mål på kvartist ja. Men det flotade allspelet det har det inte. Men Berlin har varit rymden kompakta värjor alltså där och gå mål nästan. Ja, så är spelarna av att komma in natter. Har Battlen eller kommer in natter och för vara klarar att ta spel upp åter. 11 touchen till nästan. Att tror jag att han får till hålla vid 11 minuter lastla men så tog Peter Krog alla bollar tar han vid en av ner frukosten som nästan aldrig rycka. Så snuttade han där vid en skott som ända in 1-0. Ja, så fick där mål nummer 22 då. Tack kan vi så se vad det kan. Ja.
Och det är Öjvikingar som skulle börja hämta här sättna hålla igen. Och tar vi en okvarja löte. Och 41 i Svartån. Spela av några i halven här och i Hötlen nu i sättna hålla igen. Det så mycket kvalitet upp i halsen att andra hålllägare han blev sitter här spalter än fyra hålllägare. Ja. Så det så det är det samma här alltså. Det blir nekvar dyster men. Ja. Så här är uppgåvan till domaren nästan att klara hålla en goda linje. Tar var stäs väl självreisen i förhållande. Han är ungen störvis motmäld. Det var släkt nämnt där när det så det var väl helt tappade det över det rätta tecknet, ja. Ja. Och här gänga framvis folk att fram till ju att Askarn kanske komma på plats sen. Så brukar där sätta hålla igång. Och på 41 och i Alope. Peter Krok vid botten. Och Svenne Markmarker, Rune Höjgaard, Leivor Mortensen. Peter Krok in amina till Mark, vänster med in till Rune Höjgaard, så det Leivor. Och Mark för så botten att amina, vänster med in till Rune, så för han in mot där. In amina att till Mark, så det fotla förra. Så ut av vänchen till Antor, med uppe att få fästa botten. Och han vill lyckas med Hilton och Forter och färd frikast och så där Mark till Peter. Rune. Peter Sigmund. Och Rune för att vinna innan strykarna och han läser och han skorar. Och det är Sigmund Notsi alltid, ja. Till hans via. Gott mål, så man går inspelning att från Rune. Flott skott och flott skott av Sigmund Notsi. Ja, så är det 11-11. Jan Lager. Nästen i Alope. Första Alope någon sätt med hålla. Trönter till Rasmus. Ut och vänster så igen. Trönter åter. Och Persson. Så till Rasmus. Så sätter där omkring Assa som rätter nu. Så är det ut som Öjvikingar har fyra räkande ära varje uppställning. Ja, det har lagt två massa sitter långt fram. Ja. Och tar backa så nu men nu är det till frikast. Rasmus var så botten. Till Trond Kragsten. Rasmus åter. Så där Jan Svein. Rasmus. Trönter. Nu blir det också en ränning till ta där föra fram av värjan. Det tar ju möjlighet för att Nekon Röstlund och alla spelarna. Rasmus för Schalver. Och vidare Hilton och Tichen Sindre Harlia. Så är frikast. Så kan nog torskas upp här och galnon till Svarten som ska torskas upp. Ja, det har vi så just nu. Nej, men över Golon Vesti kommer in i vinnarskruppe att torska upp och ta sig ut av Jordan nu. Tvåvan är Finchen och Tom och så är det klart. Rasmus är uppe. Nej, han skjuter om han för det. Så då har vi sin karatter. Peter Krok framåt till Rune Höjgaard. Lever upp och skjuter. Och han skorar och så är ha 41 och 8 och nu ser jag att ha 41 så finns det flickvande början här tar stå till över 8 för vi 2 mål i halvleken. Fick loppas ju upp mycket om månen till bara 1 mål och nu har där vi 2 mål och lagt 28 ut nästan åter. Ja, Rune är han är inte här. Första är han inspel till Sigmund Notsi styckena som gammal och nu skorar han bara själv. Ja. Så där nästan gott spel och gott mål. Trönter Kragsten väl strigna till Rune Åhl sätter han ner till 12-12. Så där Rune Westatter. Och han släpper inte fram vid Rune nu. Frikast. Och frikast till så TJ. Så skiftar där center. Mark kommer in åter. Rune till Peter Krok. Mark markar.
Rune spelar mitt fyra nu. Så skiftar där center här i backchetten och i positionen. Så är det Peter Krok, så får han framåt där. Och han släpper inte väl till Peter Michelsson för ut och stäcker honom. Frikast. Marsk till Peter, till Marsk efter mitt fyra, vänster med in till Runa. Marsk. Och så får Rune bollen, fotlar fer att Romse till Peter. Och Peter Krok inom åter, Peter ut i måten och så missar bollen av vattnet. Och Marsten släpper ju alla batter. Jan Svein till Rasmus. Och han vill oräckvaver av Runa. Och tar frikast. Slasher 4 minuter farner här och i sätten och hålla i tjem. Jan läker 12-12. Och i FN-finalen i Mansson-botten. Utan har 41 nästa. Fyra finalen ända i Jan läker 25-25. Vinnaren här och sätten och hålla i tjem. Blir det färdiga mästare. Trönter Kragesten. Så är det Jan Svein Dolavik. Och så är Skype sändning men tar få bollen efter Trönter Kragesten över han färra. Och Jan Svein missar han nu. Han missar han. Och så får Höjvikinkar stäva någon nästa men kommer med till att få innan efter. Här var det Karl Heros verkliga knapper. Men det vill så se att nästan materialet Rasmus till Trönt. Och så kom Torskjell Hensen efter. Det var han som fick en snott och Janne och Rasmus, Jan Svein Dolavik över lösta ner. Och det var en just point. Och kanske har ju Torskjell Hensen kommit in efter visste inte vet att Jan Svein är så fräsch man nu är. Och så en skriv inspelning av strykena, men han vill så mycket härliga hit-teachen halta där. Rune att han vill frikast. Rasmus. Då bollen mitt fyra. Torskjell Hensen. Efter till Rasmus. Vi är till Trent Kraxton för innomater. Så är det Karl Herop. Och innan strykena är gott spel. Och han skårar! Att det var ordentligt gott mål till nästan, måste jag säga. Ser det gott varierar all spel. Och har vi kikkat på det köttet. Rune och bollen. Högre med till Marsk, till Antor, till Marsk. Inom åter. Och så blir han tidsen och han lankar botten ner men Malevic inte alltid är inte. Bara av Bruksla framåt. Det går kött först nu. Ja, det går kött först. Ja. Och en av fjärde i alloppet. Marsker. Höger med till Peter Krok. Till Marskatter. Vänster med till Runa Höjkor. Anton Siversen. Peter Krok är uppe, han skjuter och han skorar. Här var Ronchagera. Han lankar i botten i ett ordentligt skott från Peter Krok till 13-13. Och så är det nästan 6 minuter kvar nu. Här har Leighton nog sådana efter i alla spartarna få sett Peter Krok uppe på andra månader. Han har kommit in i fer och få en böst. Och it's for that nice. It's for that nice, ja. Det var nästan med veren också ansner efter att få hon att släppa det här, men här såg vi det. Så där Trönter Kraxton fått lära för till Rasmus. Och här kom Jens, nej, nu är det Arre. Arre fick fett av botten. Och så kvar färd av botten. Det gör höjna fjärd. Oj, det var flott. Leivor Mortensen och i flickvante stöjlig här. Och att det var ena standande flott, ja. Han var som en kvurlevinter framåt av botten. Och en lång sändning från Aradam. Nästa men Monte finns med rookie Schätzlund. Och han var halva en annan meter laser tar han lofta och han sände han ner. Att det var, ja. Ena standard. 14-13 är ha 41 nu 8. 6 minuter farner. Nästan i alloppe. Torskjell Hensen, Rune Olsen. Rasmus Söby. Så är det Torskjell Hensen. Han var öppen. Han duntrar i bollen under tvärståndsna. Och målen mot färg att det är över. Men blev stantande. Men bollen var inte 19. Och så är det Rune Besthöjkort. Och så blir bollen dömter från Adamon. Att det var tråk. Och alldeles fejler. 21-fjärs. Nästan äger bollen. Och så är timeout. 14-13 är stövan till H1-fjärs. 6 minuter farner. Vi sätter nolla. Ja. Så spårsmålet om en plan B ska göras. Det kommer se ut till att nästa natt att bryta upp det gosse. Det tar sig till timeout. Ja. Ja, här lever att vattlen här. Så nu är det särskilt H1-fjärs med igen. Textanta ett uppe och hoppa och trampa och ropa och det skifter så är åter och fram pendul ena löter är det så nästan som är ovanpå och nu är det 1-4 här är det inte avgjort än värre än så.
Ja, så får det så kvart nästa vänjarner har Alex för någon att göra. Så är spelet till Jopader. Torskjell spelar bollen ut av vänchen till Högna. Zachariasen för bollen åter innan mina till Trent Kragsten. Högre med till Rasmus Söby till Karl Herop. Rasmus, Trenter, Torskjell. Trenter Atramine. Rasmus, Trenter Atter, så sitter han fyra in mot där. Och ja, han lever in och skorar, men här är nog Bruksla framan undan 4 meter. Han är pur orat där han för Jack. Ja, typiskt Trenter, ja. Rasmus till Trent Atter. Och han kommer Jack nu. Han vill 2 över här och tar vi frikast. Trenter till Rasmus. Lever upp, vi är till Trent. Torskjell. Och Torskjell lever upp och skjuter, men till Roman 4, men han får frikast. Nu är händerna och domaren uppe. Nu har vi rätt att alla på nästan någon varsten kan lancha. Så nu ska en skott runt komma. Trenter, om man kommer i Jacknon, han får nytt frikast. Stäcka domaren spelar någon och där skulle ha återfalk att torska upp allt igen. Ja, det är det ganska sköldigt då. Så läs så spelar upp allt igen. Trenter upp bollen. Nej, han rör inte lyckan innan strikerna, men det räcker inte. Och en av fjärsfyr i alla batter. Han skar till en av snövergspelaren som... Och så efter Rune Westhöjgaard. Han är en sån fast spelare. Han kommer strokande vid kvarst och är också knapper så läs. Ja, han är öla skjuter alltså. Han är direkt hos en spelare. Ja, nettopp, ja. Öla beinleis, ja. 15-13 till H1 fjärs. 90 minuter för nu i sätten hålla igen. Och Niklas i mål och kör nästan som står så väl för att lägga. Kan du kämpa en Björkjeg till? Nej. Så han är inte kommit igång till sätten hålla igen. Nästa material upp. Torskjell, Rasmus. Och Torskjell, han fer. Och han kommer under Niklas Hensarsson. På 1 fjärs. Och det är frikast till nästan. Rasmus Söby. Och han är i Jacknon nu. Och han skorar. Han skorar. Rasmus Söby. Och så är det 15-14. Höjviskängar i Alope. Marsker. Uda Vanchen till Antor. Släpper inte Jacknon. Marsk Atter. Och Marsk till Antor. Till Marsk. Rune Westhöjgaard. Så det är Leiber Mortensen. Marsk och botten mittfältet. Peter Krog. Rune Höjgaard. Peter Krog. Rune Höjgaard mittfältet. Och så att de sätter Peter Krog. Fotlar fer. Här så cross. Och han nu för han hidvägen. Och där vi högt i hand. Och tar halt honom väl. Nytt frikast. Peter Krog till Marsker. Rune Höjgaard. Innan strikerna, Sigmund Nosse. Här är flyer om han har någon livan chans. Nytt frikast till H1 fjärs. Ja, det arbetar harst i världen nu. Händerna kör domaren av loften nu. Nu ska H1 försöka komma ut i skott någon. Marsker, han lankar han i nätet. Han lankar han i nätet. I sista löte. 16-14. Ja, han var upp till domaren så. Ja. Det snäcker aldrig rätt ja. Nej. Och han så där efter nästan som är i Alope. Vi då kör mycket i mål någon än. Kör nästan någon. Han står en brantist kan han komma in mycket kvalitet. Ja, tack det gott. Nu är Niklas Saxwell inte han är rush upp här i botchen så det kan vara att han vill köra in nu. Ja. Rasmus Söby lever upp. Och Aredam Fina Björking. Helter och inte bara över händerna för han loftar botten. Det var också alla plats var det. Så där Rune, vi är till Hans Kara. Hans Kara till Rune, till Peter Krog. Peter Krog att han manka till och hesa för Bjarka i Saxwell med botten Reik utav vattnon till inkast till H1 fjärs. Inkastet kommer där. Peter Krog till Marsker.
Venstre med till Runa Højgaard. Peter Krok, Anders Iversen, markmarker. Så det markmarker. Det blir frikast. Sigmundur i botten till Marsk. Så skjuter han, men han skjuter lyckas ner i golvet och så Anche Avasi här. Nästan ju alla Peter. Och så missar där botten ut av vattnet. Ja. Så det Høyvikinger atter börjar kötta att Peter Krok. Han man kommer jack någon och kastar den att Romsen. Är det döme Sofisnenta några för Västman är att ta spelare inte får kvill så kommer feilen nu. Ja. Och vi då ser en spelare som Rasmus gör helt elementära feilen nu, men han är en sån där två ögonen går på och tar vet hon skvilten här helt. Ja, i sätt alltså där att det få 2-3 all upp kvilt alltså det helt säkert väldigt gott för han till att han blir avgörande så att han i ändan av dysten och ska bli över så ja. Ja, här är final 12 minuter i sätten halvlek. Høyvikinger 8 vid 2 mål 16-14. Marskar till Peter Krok. Så det venstre med till Runa Højgaard. Innan med in efter till Marsk. Och så är det Peter Krok. Och Rune innan motor. Och innan strykan loftar inte. Nästa män får fätra botten. Niklas Satchwell till Torsten Hense. Till Rasmus Søby. Innan med in efter Torsten skjuter. Aredam Björkar. Och så är det Högten Zachariasen. Och han skorar. Här lockar istället från Vanchen och Chanon. Och han häck så långt att Are Lucas som får nyryknöjning och så var öjla gott plats i Erva. 16-15 i stövan nu. 1 mål av månen. Høyvikinger här var månen. 13 minuter för ner i sätten och hålla inte. Høyvikinger i alloppe. Leivor till Runa. Till Marsk. Till Peter. Marsk atter. Rune. Marsk Kamine. Högre vägen till Peter så kommer Antor. Och Iveron till Runa. Marsk och så Rune. Så för Rune upp. Och sen strikna. Nej, ska se där. Han över Hilton. Han miste bollen men han vill Hilton så tar vi frukast slå 1-4. Rune till Marsk. Peter Krok. Marsk. Rune. Och Rune lever upp. Skjuter inte. Leter Peter Krok bollen så har damerna händerna uppe. Och Peter Krok till marskar. Han gör till shota. Och så ränner han spelar in och strikerna. Här var Rune starter och han loftar i med Hilton och tar en nytt frukast. Längt och all upp. Tror jag med det kast till teacher. Så där marskar ett återskott. Han har ju fantastiska utfall i sin skottrepertoar. Men han skedde på med men att det är så mer flott mål. Helt där. Så är det Nasten som är ju all uppe. Rasmus Søby. Trenter Kragste. Därför han också han vill lite upp och placera över åter så att det är nytt och all upp Nastan. 4 kilo mot 105 kilo. Ja. Det var Peter Krok som kommer till igen. Och så täckas där är center in i Mivärin här. Peter Krok och Peter Michelsson. Så är det Rasmus och så är det Dolavik och så kommer Peter Krok vid en finare parat här. Botten för ut till hotna kast. Nästan framvis ju all uppe. Så är det Trenter Kragsten. Och så är det Jan Svein Dolavik och så är det Rasmus Søby. Han romar kommer jack någon. Han vill helt en nytt frikast. Ett kort till färdig, ett kort till efter. 1 mål av månen. Nästan ju all uppe. Rasmus släpper jack någon. Han vill inte få det någon ek har sagt. Så han får inte broska sig domarna men han får frikast alltid. Ja. Kanske då hade väl nog broskast, va? Det är bra. Hej gärna vill jag säga att Ja, nämligen vi tar ju mint entertaker här. Lugga vi halta att han var inte med störst. Ja. Ja, så har det torska upp här så klart åter att nu gör det så Peter Krok paus över världen, men ja. Och Rasmus skjuter på matter. Så det längt utkast och längt från Aradam. Det lyckas det Jan men det var när vi tar rätt samma som la fram vi. Han öle skjuter fram med Leivor. Så det Trenter Kragsten och så är det Jan Svein Dolavik. Och så var det döpt till Tråkald igen. Ja. Det vill säga botten vill dömt till ha 1-4. 16 minuter farner. Efter samma period där vi sitter och fejlar och i här. Ja. Så tar man. Ja.
16 minuter Farner här och sett några halvlek. 14 minuter efter. Final 4-8 men det är bara ett mål av månen. 16-15. Detta blir nog för kapping till det sista. Här är det allt som tur var. Ja. Det är Maira har en av fjärs med hormonen nu men det bröttes knappt i förra halvlek. Man ser oss inte att nästan för att Lutzen driver till det samma att göra det samma lag uppe i Holse till att för driver att spela mer en och en. Ja. För där sätter alla upp så kommer det till större chanser. Höjsingar gör det här som till en fast partner av alla alla spel så det är här var det bra det. Så för att vara klart att börja efter. Och en av fjärs huvudbollen. Och så är spelet upp att det 14 minuter efter att dysten. Spänningar framvis, spär 1 mål av månen. Höjvisingar har månen och är ju all uppe. Framför 16-15, 14 minuter efter. Marskar till Peter Krog, till Anton Siversen som kommer från vänster nu. Så där Rune Höjgaard. Marskar, han lankar till med till Omanfyr. Omanfyr är nästan efter och i all uppe. Rasmus Söby. Så det Trönte Kragsten. Och han roar för själver, letar Rasmus botten. Och ja, här är det Sigmundur Dahl alltid som är nog så härlig vid Rasmus. Han letar han nästan ur, men han tar kostar han 22 minuter så det till i alla fall. Det var inte så ut i skallan vi var. Så där Rasmus lever upp, Bojare, Trönter. Så är det Jan Svein, Dolavik, Trönter, Rasmus. Rasmus för in och motor, fintar det skott, Trönter mittfyren, så är det Dolavik innan strikna till Peter Mitchelsson. Men han färran inte i nätet, Röjner har spelat där kanske gärna sen det smart. Vi är när skro i här, Steinfri kanske bara skjuta. Ja, hattar var sen bort att göra att det sen så lägger på spel. Ja. Här ska det helst skjuta. Atter har en av fjärs. Möjligheten att öka upp i 2 målslasle. Rune till Marsk. Högre med in till Peter Krog. Marskar. Rune Vesthöjgaard. Fått färra och så en misssättning inspelning av strikna. Så det nästa männer och en skavsändning. Men domarna säger här är frikast till nästa. Ja. Ja, vad ska vi säga till små marginaler och nu kom Stöjer och inte mal kommer nu en löte. Ja, och där har vi haft timeout så man på grund av att det finns ju sett och avtalar upp men jag dock nervar. Ja. Det jag vet att man kör bara bojar. Ja, nettopp ja. Ja, vi söker snacka nutcha variation och Nej, inte från någon. Så är nästan att du alla. En möjlighet att jauna. Och ett chamman åter för nu. 16-15 till Heinolfjärs. Rasmus Söby. För in och mot, skjuter inte. Så där Dolavik ut av vanchen till Högna Zachariasen. Och han skårar. Och så är det jaunläker 16-16. Och ett chamman åter för nu. Höjvisingar i alla. Marskar. Och så ger han all kassedomarna. Är det Santer. Det är det här som heter Niklas Höjgaard. Han heter Niklas Hannesson hade jag, kan du få säga? Ja. Ja, okej. Ja. Han ja, okej. Är det så Rasmus som är utgård i Rasmus är utgård. Var det för varje alltså han visar att han över vart upp i ansiktet av Niklas. Men kanske är det att tvär Karl kommer kvilleminuter sån näst. Ja, det kan man så säga. Och Chile som för någon det där var domaren dömer himvägen. Ja, tar dömde inte det samma här. Det är inte Chile utan annars hade det första filen kanske som man skönlig fil där så
Det ska vara 24, ja. Ja, det är allt. Spelaren gör nekva fejl, så domarna må eisen gjøre okra. Absolut. Så är det Rune Højgaard till Marsmarker, lever upp, skjuter inte. Så är det Peter Krok, han langar till med här. Här är Verjan paratan där uppe, nästan någon bollen för ut till hotna kast. Marske och bollen till Runa. Högre med till Peter Krok. Till Runa efter mittfältet, så är nere Marsk. Rune till Marsk, efter Marsk lever upp och så ut av vanchen. Leivor kommer från vanchen och han skorar. Leivor Mortensen skorar från vanchen. Gott spel till Heimafjärs. Och då väl att det kacknöjta är så här Marluda stövna av vattnet. 16-16. Ja, och så är det efter nästan som är i turn. 1 minut efter till där Folmaneier. Jon Svein Tolavik. Torskjell Hensen som spelar högra backen nu. Trönter Kragesten vänster med igen. Och Peter kommer ut av strygarna. Trönter loftar inte, men här ständer så Torskjell att han Jon Svein att han fyra för bollen. Torskjell Jon Svein. Och så för Trönter Kragesten till Stocks och han vinner ett frikast. Tojen arbetar för nästan kunde vi kanske säga. Så långt som tar manglar en spelare. Så det är Jon Svein Tolavik. Han är ohäppen. Han kom väl upp och hänka. Hej möjliga skjuta. Han skjut, men han rakte ståndsna. Så är det att du har en och fjärs. Och här är och i Mairo låter vi en spelare och i 20 sekunder träd, eller 15 sekunder träd. Är ju 8-16, 20 minuter färner, 20 minuter efter att dysta. Marsker. Innan sträckorna, nästa men få han. Här lyckas som kröcha bollen. Här var en god inspelning, men här var Torskjell knapper. Han är långt i arm. Det var väl värst av Torskjell. Ja. Och så är det där Folmaneier tar blaje. Nästa männer, Rasmus Söpe, hur finns det 2 minuter till kvult utanför och det kanske är lycka fratt. Det kan vara gott blå, helt avgörande. Ja. 2 minuter en sån power nap kanske. Ja. Han lever upp. Och vi är det. Trönter. Ja, han är vast. Det blir frikast. Jordan och såna förkölliga Jöknebros runt här. Torskjell Hense. Trönter Kragsten. Rasmus Söby. Fer in emot det. Så langar han till. Ja, där är snyggt där sen det så standeskott. Kamouflera nästan en Elvering. Janlager. Så det Höjviskinkar vid han spettar och all upp åter in i skaren. Och så ut av bunchen. Antor Jöknen han skorar. Antor Siversen svärar åter. Larsson säger han. Ja. Här är Plummoy. Här är Spanninger. Han har inte mot Farner och Niklas Sashwell har stadväg inte haft han Björking sen alla. Jag ser då, ja. Så det är sitt löj att skifta. Ja, nu får han ut. Ja, men nu är det bara att vi spelar vi ja, tjej mot sex, ja. Ja, det är kanske ett understat till Mitchell. Han gör det om när han kom in. Så helt avgjort, ja. Han skulle kanske slå på rensen. Innan strigna ser det gott spel. Och en fantastisk Björking. Men brottskast. Här var det flotta detaljer. Ja, här var det flotta detaljer. Och äckla alltid inte av Arla. Ja, fantastiskt, ja. Och inspelningen från Trönter Kragsten var helt eminent där. Ja. Han loftade väl. Det här var allt till Oki här. Så var det och Rasmus får sätta den där bollen i nätet. Där gör han. Och han vet vad han ska göra. Och Ari Erish och med. Han ska bara smäcka till och så vara på ett under första instället. Det var det som hände. Då fick han 2 mål där. Jag vet inte om det var så 2 minuter. Ja, jag hade det. Så hjälpte honom. Det hjälpte kanske, ja. Mycket krafter. Och Achan, det så Mitchell gör sig till att vara här ute. Han hittar upp. Ega målmannen nästan någon, lite andra målmannen. Och Achan, vi tar 22 minuter och en halver. Det vill säga vi tar 21,5 minuter efter av dysten. Janlager. Peter Krok lankar till, men ovanför. Nästa material uppe. Rasmus till Torskjell, till Rasmus. Och han är i ränning, och kommer upp av Sveima, skjuter inte till Torskjell, färre botten atter. Högre med till Karl Hero. Rasmus Söpi atter, inomåter, fintar center, spelar bollen från sig till Högna Zachariasen. Nästa män har skift, varje spelare är ut och alla spelare är in. Trönter Kragsten kommer in, hever bollen av mine. Till Jon Svein Tolavik, vänster med. Till Rasmus Söpi. Och så är han om han kommer jack någon och så ska han lyska bollen till Rona Olsson av strykene, men det blir bruksla för 3 minuter. 20 minuter efter. Och Achan. Så kommer med vi 2 minuter och skruppene. Ja, torska upp.
Frikast til nästan, klart att ta spela uppåt där. Rasmus Söby till Karl Herup Olsen. Rasmus Söby. Och så ut av vänchen och här är det högt nej, det blev han loftar i sig så är längt kast i målet. Det var Arit Am alltid från en mål och ett. Fantastiska väl kasta. Så är nu inte han chans till Hein och Fjärs. Att det är det som händer då man spelar vi 6 mot 6. Ja, att det är han tar Anjo Malmö där. Ja. Men det är inte alltid att han lyckas bara så kött det. Nej, det blir inte. Flott. Det finns ju några mål ju. I på andra matarna. Ja. Så det är Rasmus. Giver om till Jan Svein Dolavik. Rasmus Söby. Och Klason. Ut efter avanchen till Hackna. Han spelar bollen från sig till jag såg att Sander Kragsten till Rasmus. Giver om. Och så är det Dolav. Och atter är det Aredam. Och en affär. Ja! Fantastiskt. Detta begynner bli helt avgörande. Nu är 20 år sedan till Einafjärs. Han har haft flera stolpjärsingar. Och så skårar han bara via kasta målen från en och vänta. Och är mål i hela med. Han loftar skjuter han. Ja. Till Aredam. Förvärande nästa med. Så nu är vi av att flytta Einafjärs fram till ett FM-möte. Jag kan tolja säga att det är en, men att det kan vara avgörande. Ja, det kan vara avgörande. Men det var nog stylligt att switcha sig all om som Barcelona och kart i 6 mot 6. Att han var inte ordentliga tryckvetar alltså. Det blev alltså inte krampaktigt så där. Och jag syns det blir inte goda. Nej. Ja, nu kokar här i hötterna. Jag hade det en 6 minuter efter. Och en och Fjärs. Och skårar Fjölten Liver här. Naxen skall in att nu vi ska skulle ha några möjliga. Det är inte bra för att tro mål att de till att torga sig. Så är det nog ju så här. Ja. Men kommer där att tro att nu så är det pur uppe. Rasmus Söby som han bara tracka till nu. Nu må han tracka allvarligt. Ja. Han är väl inte Sveiman. Han är inte ordentligt högt sån. Det är längt med straffnationen alltså. Hinner jag var runt där fick Jan Svein i köknen här men Arit Am alltså han är färdig att finna till helt stora spel fram i Malmö. Det var man säga. Nästen i alloppe spelar vi upp att till nu 6 minuter efter att spela. Här är 20 Achan till ha 1-4. Nästen i alloppe. Rasmus till Jan Svein. Till Trent. Till Rasmus mittfyra nu. Vinner stegna till Ronny Olsen. Och en affär, sitter Lickn, han bjärgar atter, Aredam. Det här är han som trycker att han är för mig. Vi går som Jens och Kimmer på det förra. Ja. Nu är det bara Arre. Det är helt otroligt. Han har 6 bjärgar ända hålla inte ner Arre. Ja, nästa mån med ångarna. Ångar bjärgar. Ja. Ja, men hatta här var det inte rätt till nästa men det bränner att det så chansen här. Alltså så stora chanser. Så pura fröjer, ja. På Höjvikingar man nu så färjad Ivas som nästan kan komma tror jag till det. Och Höjvikingar är ju alla på och på frikast. 5 minuter efter att Dysnon. 5 minuter efter att Dysnon frikast Peter Krog. Runa Höjkort till Marsker. Ett underskott men Niklas Sachwell Bjargar. Så kommer Bjarging. Och det var en rymlig gå Bjarging. Ja. Så där nästa natter Rasmus Söby. Och så är det att det läser. Nu lyckas det. Peter Michelsson. 29. Så fick vi spänningen natter. Ja, hej på en gång. Ja, han är montet Tijan. Ja, så kommer spänningen. Ja. Och en av fjärde att real på. Peter Krog. Ut av bunchen till Anders Iversen. Sigmund Nolsen, Marsker, Peter Krogatter, en av mina till Marsk. Och Rune Höjkort. Mittfyrjatter, så det högt med in, Peter Krog. Rune Westhöjkort, lever upp, Kajiran, till Marsk, så det Peter Krog. Och han röjner själver och han fär frikast. Frikast till nu är händerna uppe, nu ska skott komma till Höjvingen kvarja för. Och till Lukas Dicken tar bissa bollen och igen runt att spela strigna läsa. Rasmus Söby vid bollen. Framåt till Karl Herup Olsen. Och så där Torsil Hense. Lever upp, skjuter inte Rasmus Ferran. Frikast. Vi tar minne i 4 minuter. Vi tar trutchar och en halva minut efter att spela. Här är ett mål av Mone. Här är 20 och 1,4. Men till Narsten som är ju all uppe.
Så här kokar. Marsten hever mål för den ene. Jag var inte rätt till kanske att här för hinvi nu. Att det blir 2 mål av mån i efter. Så blir det inte lätt. Rasmus Søby innan strikna. Rune Olsen loftar inte. Vad säger domaren? Ja, det var Amont alltså. Det blev så frukast i matchen. Rasmus till Trent Kragsten. Rasmus åter. 30 minuter efter att dysta. Så där Torshäll Hense. Han höcker till men här ständer med oss Maiter Aredam. Han bjarkar och så lite 2 spelare slaktar av någon. Tidigast att det var stött höttene samman. Hans Karri och Torshäll halt igen. Torshäll har fått en åter. Ja, 2 mål av månne, 30 minuter efter. 8 mål av månne. Ja, 8 mål av 20 nu, Hur säger 2 mål av månne? Det var ju an. Det var ju an, ja. Nej, det var tar som inte tänker man nu tar på att få det här. Ut i annan mål nu, men det är ganska snäjt. Vi står bara välja väl. Men det är 30 minuter efter. 20 nu, till Stövans mer, till ha 1 och fjärs. Marker, högre med till Peter Krok. Så stanta och skåren uppe nu. Jag tycker att det sätter sig i åter. Så nu är det ny täljning. Men det är inte avgjort än. Rune West har gått. Han skårar! Och så får det lukta. Så får det lukta av omkring ner. Hvis det nästan inte svärar åter beina vägen. Så är det tungt Tjadamon. Rune West har gått. Skårar till 21 till ha 1 och fjärs. Nästa rund satte vi 6 mot 6. Ja, det är det, ja. Det har det inte då så väl än. Jag kostar den 2 mål igen. Ja. Rasmus Iverom får varje spel men tar få hoppna. Han spelar sin högt spel här kanske ta en stövet där bara har bruk för att få mål. Ja, och det så tar man 6 mot 6 om gammal. Det är inte. Och han rör sig med en skott nu som är överrattan. Nytt hoppna kast men i en 2 minuter efter. Och ja, resten av fyra kloka men det är inte så klokt att man gör det nu. Nej. Så här spelar upp att det igen. Torshäll, Peter, Rasmus. Och han ränner bra Jöknon och han släpper inte Jöknon. Och han blir Hilton. Halver andra minuter efter. Nytt frikast till Marstan. Nytt frikast till Marstan. Här är 21 och chans till att ha 1 och fjärs. 1,5 minuter efter. Han skiftar på. Ja, så är det frukast nästan som ska tackas. Rasmus vid botten. Och han har kommit tjock någon. Och han centrar i nätet, men det vill Bruksla fram någonting. Nytt frukast. Och Rasmus får bollen efter. Och så är han skiftar om kort, då kan se domarna så. 2 minuter till Sigmund Nolsen. Sigmund Dahl var där, ja. Ja. Och det var det som Rasmus var ute på. Ja, var få han är utvisning. Ja. Och så ska Atter Torska stoppa här. Nu är han god minuter efter att det någon. 1 minut och 12 sekunder. Och ja, det är framvis 2 mål som ankler och det blir inte lätt nästan att få 2 mål. Det är så stort efter, men får det ett nu på den vägen så får vi den spännande sista minut. Ja, och för nu att vi spelar till 6 mot 6. Ja. Men nu väljer det att komma man innan. Ja, okej. Det passar, ja. Så spelar upp att igen, Trent Kragsten, Rasmus Søby, Trent. 6 mot 5 är det så. Nettopp, ja. Och Rasmus lever upp och så bjärkar Aredam, han outger finalerna till främma 4-1 nu är det liot 1 minut efter 2 mål av måne. Ja, det är dagsens mäver. Han är dagsens mäver. Angen Evion till han. Och så får han nästa män fram efter botten. Överskinkar här. Töjen till nyer. Rune Højgaard. Så är timeout. Ja. Ari är mäveren som för att vara Sigursarren. Överskink kontra Angen Evion till han. Han är väl stockt mål nu här. Och Lukas som Jens och Skibba gått börja i sera väl i mål. När börjar vi så är det alltså
Are som hever Ständer akkurat och hållt 30% i senare läge. Plus det har jag skorat 2 mål själv så ja, det är oerhört. Ja. Ja. Det är en spelare som uppronaliga är nästa spelare, ja? Ja. Det har också det. Ja. Spalt var nästan. Spalt ju nästan så inte, men så flott igen. Ner att spela. Kanske att han släpper med att det minns inte just det verk var man har kunna kappa i svin nästan någon. Nej, det minns det helt. Nej, det minns det kört upp men. Han är så nu Sean Ea och Birte. Ja. Så för att vara klart ta för under den sista stora halva minuten. Höjvinkar ju alla på i 8-1 Jonathan. Och markar lever upp och skjuter och skorar med döpt mot Damon nästa men på Petra botten. Och botten han viltest in i mäsken här så nästa men har vi ju något tog efter Rasmus ut av vänchen men här lägger Livers i mitten. Och så är inkast. Rasmus vid botten vi är till Torsten Hense. Han skorar ovanför det. Och nu är ju placerat där skottet tog att ta vita in det är uppjagade mest nu 20 sekunder efter. Och detta vet jag. Här är det mer av minne lite när att spela. Här är Junior 5 sekunder efter. Höjvinkar gänka bara upp botten och markar. Där lätta bara stanta och här får Tojen. Och Einovafjärs är åter förjamästare och i Mansson-botten 2018 där vinna är FN-finalerna här och hemmavötle 21-19 efter en ekvaliga spännande test. Fyrre finaldisten ända i Jauner 25-25. Och det är ganska små ting som avgör den här testen men det är kött att komma till den nya stöv att Aredam var hövsläkare och har en av fjärser och sett några läge gossier. Ja, han kommer så bestämt att skjuta honom. Det är så helt säkert. Nej. Ja, en spännande final och över två tester måste se och fick en äckliga jauna kapping och det var lite som körde månen här men det blev alltså att det har en av fjärs som ändå vann mästarheten. Men det kunde kanske vara i Örvuse. Men man ser att det är en känslig här i sättnaläge av att kanske Heje har en av fjärs mer usar av andra. Ja, så bara det från början av sättnaläge att nästa men kommer inte att lugga väl från början som Höjvinkar göra och det prekar att han sättnaläge så att hemma det kommer få några rytm i det här spelet. Ja, så det är fullförtjänt att Höjvinkar och så där kommer jag vilja väl tror jag. Kvart helt du själv är ganska grunden till att det gånger så mycket träckt vi satt någon lite nästan att få gli och i alla spel så då. Ja, men alltså det har ju varit att det ser stora brända chanser. Tar ger att näkra spelare här backar lösen till Bursor alltså tar som annars hade Rocha Center. Ja, just väl Rebecca. Och Rebecca ständer centern höger. Ja, så vet jag. Jag får skjuta den ut och först att ta sig vena så. Höra på denna. Ja. Ja, jag vet inte om man hör det. Ja, men så pratar vi bara vad är här, Birger. Vi ska höra några ut av ett någon. Ja. Men vi såg tyvärr goda finaler. Det var goda detaljer i bandesten. Flott spel till Tojer. Och så det är alltid och jag blir jämnt. Alltså det är sjaldan Bayern ser 2 mål när mån nästan Atlantis nu jöknen så det är Ja, just väl nu, prova nu. Men det hörde gärna framvis inte. Jag har den.
Ja, och hatta sig Antor Siversen på 1,5. Och Rebecca kanske för att finna någon annan att prata vi. Och här är kvart ut i vattnen. Och särskilt är det hemma och skårarna som fäcknas som är man. Men här ska så vara hämtan här Hantanen av Hajersmästern och Steipe kan ju ut fram. Och detta var så sista distren och i manskapinchen och i handbollen. Och vi fick en fina mansfinal. I allt tvär goar mansfinaldister alltså spännande välspalter och drama och det är väl nästan allt alltså. Ja, jag håller att det har varit tvär fina finaler så spännande så alltså att det är så tätt i mittenlinjen alltså. Men vi tar så sitter Arne disten om jag ser för att vara moneren av linjen. Det nämnde jag sitter om jag ser tror jag i backchatten jag för en linjen alltså. Vi såg ju här jag har en att Peter Krok och Mark Marscher och Rune West Höjgaard som vi nämnde tar skåra 4 mål parst. Och vi nämnde Rasmus Söby och Trönta Kraksten och Torskjell Hense till nästa mål. Rasmus skårar 5 mål, Torskjell skårar 1 och Trönta skårar 8. Ja. Det visar syndrom att alltså så vi bridge och det är lugga, vi ska inte tracka ordentligt i karaktär. Ja, det är just det. Och det här var det inte som du säger att det här var kanske här einstacklingarna som är större mån kunde ta ett inte fast livspel agänka något smittligt. Så är det ofta den einstackspelaren som har trackar karaktär och tackar uppåt och så. Och det gör det här alltså ja och samt jag Atlantis men jag vet om det så ordet Trönta kommer igång. Han runt att sätta något ting igång men klarar inte själv. Torskjell han skorar på sin första chans och så har han så blev han skatter och såna kan man han skott ja. Som han så bränner ut. Ja, och blev skatter av men inte var det så han kom in att Rasmus helt i östen var ute ur spelen i längre period så kommer han tror jag att det så var inte så ejsynter som man var mycket där kanske. Nej. Annars är det ju så lätt. Jag såg det mål för stryken här idag. Det var flott spel alltså bäj inspel och spel i Österrike av Barnley. Ja. Jag vet inte om vi får mer av golven. Annars är ju kapasitet kvinnor i avgjort i det. Här blir det en triadist i morgon i Västmanna. Klockan 4. Mittlen BOF och Kentel och... Det var spännande. Kommer vi få Marstamen och Pascamlen i det? Ja, okej. Kör så väl, Rebecca.
Jo, vi är framvis. Så jag tar nästa spelaren är kommer upp på den här lilla paddeln som där har sett upp i skundet här mitt av vattnet. Och tar på nu Heiersmärkene Holsen, silver Heiersmärkene Holsen. Och så är det ju guldvinnarna som skulle upp 18 år. Jag hade som man tar av Kapigar i Jöknen så man måste säga att det är flott Eureka och nästan så var ju i fjör var inte ner till så gott som vi har så där har tidigt ett ordentligt lopp upp på ranglistan kan man säga så hon skulle vara skuffad över att tappa finalen men jag antar skulle vara stolt av Kapigar Armalga. Ja, han inte till användaren Jeppe Borsk att han nästan väldigt spelare var gott chatta med det. Ja, det är det som är i finalen alltså det alltså. Ja. Ja, det var tungt. Ta näkra av timer som man vantar skulle bli avgjort spelare. Inte ordentligt tracka in så blir det tungt. Ja. Ja, jag hade vi färre inte att göra mer på styr här. Det var mer att Sucha och vi tror att sändningen 3-2 från här FM heter någon. Och här är alltså Leo. Det blev 21-19 till på 1-4 igen och ser spännande och underhållande distans stundom välspalten nästan. Ja, överhuvud välspalten distans Tamosia i tvärfinaler tvärsera goar finaler alltid blir. Så ja, god reklam och gott punktum för det här kappingar i förskolan som bollen. Som ända vi som vi kanske att innast inne hade rockna vi hoast på 1-4. Inte värt här lige som man rocknar ju för att stanna så väl men så fick det där med landa Peter Krok hemma att det spela. Där hade ju mist några goda spelare från Arnon och Fjör som var farne bort till Leicester Rundon. Och så Peter Krok var för nyra Bäckva men han kom så åter och Tedjord i Eistemon. Så har en av fjärs blivit att stora förska Leo och i Mansson bolte och det har varit så en för Staffest. Och i hesar höttene som Tafela i Lanton Eier som främsta handbollsspelare kunde vi säga nu vi tog mesta virkseminon. Här pilaner peka rattan vi överhöver på 1-4 och här har vi så entervunne mästarhet i Mats handbollen. Det var ju äst i Stepa-finalen. Men ta tappte där och det är så det enaste strygande rockningen tar där tappte för Kindle i februari. Vi har en frasökn efter från handbollet i landskapen. Nu har vi ur Västmanna i morgon. Här tar 3 finaldestren och i kvinnohandbollet vid Skåne mellan VUF och Kintel. De har vunnit kursen final vid 3 mot Malon och i morgon ska så avgöra fettla. Nu ska Gunnar Nolsö och nu ska Jakob Magnusson att ta fram ett. Här har Boja Tollner efter Rockon. Så nu får vi inte att dra mer här ur höttene. Vi får tacka för Jakob. Rune Dam filmade vid vår Sone Merstein och Birger Hansen. Och så var det Rebecca Manuela Berens som var reporter i Jakob här i Höjvuks höttene. Tack för det Jakob och till Jakob till H1-4. Vi mästarheten i Mansson-Bolte 2018. Och i morgon så gör vi och där vi VUF ett Kintel som stryker oss där vid Sikron och i kvinnohandbollet. Vi är i Västmanland klockan 4. Tack för Jakob Hene och Amanatter i Luttorsberg.